Kollar för på skönheten och odjuret igen. På VOS eftersom jag inte hittade den på nätet. Tyvärr. Inte hela avsnitt i alla fall, bara vissa olika delar liksom. Jag har kvar de här gamla VOS-banden som otroligt nog funkar fortfarande. Jag är en gammal VOS-spelare så att jag plockade fram dem igen och kollade på några avsnitt bara för minnas. Som sagt, jag hittade inte hela avsnitt. Men jag insåg igen alltså att jag tänkte att jag skulle verkligen trivas i den här världen i alla fall. Vincent och fader och alla de andra som bodde där nere. Ja, jag vet inte, jag känner igen mig Vincent väldigt mycket också. I hans tankar och upplevelser av människor och sådär. Men även liksom att ha förståelse för hur folk är också. Och se allt med en slags ödmjukhet inför livet. Han var ju poetisk, han skrev ju också poesi. Men så på nätterna, han gick ut i stan och på nätterna. När alla sov för att undvika människor och klättrade upp på höga hustak och sånt där och tittade ut över stan alla nattens lampor. Det var där min fascination av New York tror jag började lite också. Men måste ha varit fantastiskt att sitta uppe på sådana högt hustak och på natten, speciellt en skyskrapare på en plats som New York. Tänkte jag få på det skönhet nodjuret igen och undrade ändå vem jag skulle umgås mest med om jag bodde i den där världen. Det skulle nog vara Vincent ändå. Jag beundrar honom på väldigt många sätt. Han är vänlig och ödmjuk och sympatisk. Men även fader skulle jag nog säkert prata rätt mycket med faktiskt. I hans bokhörna där. Han läste ju väldigt mycket och så. Även Mouth verkar rätt rolig, eller musen som han kallas. Han gjorde massa roliga uppfinningar och så istället. På en ett odjurigt världen i alla fall. Och liksom en tillflykt från det vanliga livet och alla var vänliga mot varandra och alla hjälptes åt och så. Det var liksom inga intriger eller konflikter utan alla var snälla och hjälptes åt. Väldigt vacker värld faktiskt. Som en katt över vägen. Man får sällskap av fåglar ibland som ni ser här. De hoppar iväg innan man hinner filma dem riktigt. Jag gillar djur i alla fall. Jag gillar dem mer än människor många gånger. Som att de har ju inte det här, de har ingen elakhet i sig. Det är bara instinkt för dem liksom. De kan vara väldigt bra vänner.